Så ja, eran youtuber Yilmaz är tillbaka och saken är den att det jag tänkte på idag är att man kan snacka om makt. Till exempel, i vems händer ligger makten? Du vet, det finns något som heter vardaglig makt, det finns något som heter politisk makt, det finns något som heter internationell makt. Och det finns en del saker till som handlar om makt. Så jag tänkte börja diskutera om det. Du vet, till exempel, många snackar om sionister, Bildbergsgruppen och allt vad det innebär. Men jag vill hålla det på lite mer vardaglig plan, du vet, där man får en bild av vad makt är och vad det kan innebära och vad man kan göra med det. Till exempel, jag brukar tänka så här, om vi börjar från Stefan Löfven. Hur mycket makt har han? Enligt mig har han ju inte jättemycket inflytande på samhället. Visst, i viss mån har han ett visst inflytande. Till exempel, han får ju förarna, alltså de människorna som inte är öppna för att kritisera samhället, rikta sina blickar mot han och tror att det är han som styr samhället. Så till exempel, på så sätt ser man till att hålla en viss folkgrupp i styr, du vet, så att inte samhället hamnar ur balans. Jag vill tro att det är vad det handlar om många gånger. En politiker har en viss makt. Han har ju inte all makt, så att säga. Till exempel Robert Aschberg, eller vad det än är, någon av de individerna tror jag har en mycket större makt när det gäller mediatisk makt och allt vad det innebär. Och när man tittar runt omkring på sociala medier, internet och allt vad det innebär, så ser man att den makten är kanske mycket viktigare. Till exempel, Robert Aschberg kan gå till någon och se till att vända upp och ner på ens vardag, du vet. Alltså till exempel, det finns en tjej som jobbar i en frisörsalong och jag tror han gjorde livet mycket svårare för denna damen. Och ingen kunde stoppa Aschberg. Det fanns ju en kille som hette Bishir Rabbani som var väldigt på Robert Aschberg. Och vi vet alla hur det slutade för Bishir Rabbani, hoppas jag. Och sorgligt nog var det så att han gick bort i hjärtinfarkt. Sen om man vill tro på att han bara gick bort från en hjärtinfarkt innan 40-årsåldern, att den var självorsakad eller så, det får man själv avgöra. Eller om det var någon som triggade igång det där, får man själv avgöra ju. Men är man lite smart, lite reflekterande enligt mig, så kan man alltid slå ihop the dots, du vet. Man kan knyta ihop saker och förstå att ojsan, det kanske Bishir Rabbanis död hänger ihop med vad han höll på med och lite till. Så när man är en grävande journalist, nej men när man är en grävande människa, att man försöker söka sig fram till sanning och allt vad det innebär, så kommer man i kontakt med en, två saker och börjar inse att shit, världen är inte som vi trodde. Och då börjar man som jag, du vet, ställa sig frågor som mångas död, har den orsak eller inte? Du vet, och det var jag undrar i slutet av dagen är att har många individers bortgång en större orsak? Och när jag tittar på helheten, så det jag förstår är att det finns oftast en orsak, du vet. Jag har gått in på annat också, några andras död hit och dit. Och behöver inte nämna några namn för tillfället, men oftast har vissa död en orsak, en större bild av, det finns en större bild där ute, så att säga. Så med det sagt, så är det så att Aschberg, Wallenberg och alla dessa familjer som är väldigt stora har ett visst inflytande på människors vardag. Det tror jag. Men sen finns det individer som menar på att det vardagliga makten, alltså den vardagliga ruset, har ingen betydelse. Det är bara den makten som de sitter på, Wallenberg och allt vad det innebär. Resterande spelar ingen roll. Visst, enligt mig så går det att diskutera om det är så det är, om det är så enkelt att man ska bara rikta sin blick mot tre, fyra stora familjer i samhället och sen därefter säga oh shit, det är bäst jag backar och inte gör vad jag vill göra i samhället. Du vet. För min del finns det mycket, mycket olika former av makt. Det viktiga är att man förstår sig på begreppet
Och när man är en sökande individ så hittar man alltid ett sätt för att förstå sig på makt. Och det sägs att ledare, nej, att kan ha en inblick och förstå sig på vad makt är. Och det är väldigt viktigt för att när man tittar på historia och allt vad det innebär så förstår man att många ledare förstår sig på begreppet, du vet. För att när du väl förstår dig på begreppet så kan du få berg att röra på sig som vissa brukar säga. Du vet, du kan börja få saker att röra på sig. Och det är vad det handlar om. Makt är ett sätt att få saker att röra på sig. Så när man har den insikten kring vad makt är eller hur det fungerar, då tror jag man är väl en så kallad, jag vet inte vilket begrepp som är det helt rätta, men i viss mån är man kanske farlig för att man kan vara farlig för att man kan använda det i dåligt syfte. Och då ska man ställa sig frågan, vilka ledare använder sin makt rätt? Och det är det det handlar om. För att hela våran vardag, hela vårat liv är byggt på detta begreppet. Till exempel att många i samhället får inte som de vill och allt vad det innebär. Det grundar sig i begreppet makt. Till exempel ta stora restaurangkedjor eller ta någon stor kedja överhuvudtaget. Den företaget har så stor hållhake i samhället så att du som person, individ, har svårt att skapa ett företag som har samma fotfäste. Till exempel, som jag sa, restaurangkedja eller vad den är. Så när det finns stora restaurangkedjor ser de till att de flesta andra blir krossade. Och chansen för ett litet företag då minskar. Så det handlar om makt återigen. Det är att man etablerar sig i samhället och på så sätt skapar man ett fotfäste. Och när en konkurrent kommer ut så är chansen väldigt minimal för minimum för att det företaget ska växa upp. Så det finns sådana begrepp också där man ser att shit, makt är något annat. Förstår du? Ja? Och när man börjar förstå sig på att makt är någonting som man styr ett helt samhälle med, då börjar man förstå till exempel vissa begrepp och allt vad det innebär finns för att hålla människor i viss mån i schack. Man garanterar att hålla människor i schack genom vissa ord, genom vissa begrepp och allt vad det innebär. Och det är så jag ser på makt, förstår du? Är att med hjälp av att förstå sig på vissa metoder så kan man skrämma människor till tystnad och allt vad det innebär. Och det där är en makt i sig. Och allt vad det innebär, du vet alltså att judar, sionister eller vad den heter, sånt jag inte gillar att lägga tid på, styr världen och allt vad det innebär. För mig, det går att diskutera, du vet vad det innebär att styra världen och helheten i sig. Du vet, till exempel, många menar på att Aschberg och några till som sitter på makten har judisk påbrå. Jag vet inte. Jag gillar inte att gräva mig i sånt. Det är inte mitt intresseområde. Som sagt, jag tror på att makt är viktigare än så. Det är mycket större än så. Du kan styra fortfarande en folk, ett litet folk och vägleda dem i livet och allt vad det innebär. Och det där enligt mig är makt. När man bygger på saker och kanske kan tänka lite långsiktigt, kan lite, tänka lite framåt i alla fall. Du vet. Inte hela tiden tänka oh, kortsiktigt, oh, det är jag som ska fram och bla bla bla. Tänka mer än så. Tänka lite taktiskt, strategiskt, kalla det för vad fan du vill. Men våga ta för sig. Det är väl i viss mån makt. Och sen finns det makt i olika lager så att säga. Men detta är vad jag tycker är viktigt med makt. Det lilla jag sagt. Som sagt, nej, bara skämt åt sidan, men det är vad jag tycker är viktigt. Så med det sagt så har jag bjudit på något igen. Peace, peace, peace.